solen i ögonen. Tjena! Jag har solen där istället. Tjena! Idag ska vi ta tag i skopan. Vad ska vi göra då? Jo. Jag skulle vilja ha en planerskopa till maskin. Jag har ju lånat den på gården när jag körde via lite. Den här är, botten är precis sopslut. Botten är nästan innanför gavlarna. Så det, när jag kör via med den här, jag får knappt EUV för gavlarna tar i direkt. Jag har funderat fram och tillbaka. Det är synd att skära sönder den här skopan, men nu har jag ändå bestämt att vi skär av den. Skär upp en så, skär av efter fästet och så bygger vi en halv planerskopa av den. Och längre fram sen så byta botten och då gör jag en lite längre också. Ja, det får bli så helt enkelt. Det är lite för snål för att köpa en planerskopa just nu. Så vi bygger om den istället. Sen så ska jag ta rent lite snö och hissa upp den här lite och se vart vi ska skära. Då får ni följa med. Vad säger ni om det? Så. Jag har ställt upp den här så det var ju skapligt kärle där i. Så den får lysa lite. Men vad tänker vi då? Jag tänker att strax ovanför fästet här. Typ så. Vill jag skära honom. Och sen snäddar vi helt enkelt rätt ner till botten där. Givetvis kommer jag spara överdelen ifall jag vill svetsa tillbaka någon gång. För det är ju egentligen synd att skära sönder en originalskopa. Men det får bli så i alla fall nu. Så får sitta om jag hittar någon planka eller något att rita efter. Jag ska se att jag lägger den. Vi får helt enkelt hoppas på att fästet är lågt tvättsat. Någorlunda. Så det har varit något längre, eller där kanske. Här är det bonna mek på gång här. Och sen lägger vi den så. Och sen kör vi. Sparar något lite där nere kanske. Då har vi haft panna istället. Men den kanske går att se. Alla skete jag i dalen här. Vad ful är jag sen innan så det gör jag inte. Så, ska vi se. Jag ska ta av den gaveln. Och det. Ja, det kanske blir ganska bra. Jag skär av andra sidan. Jag tror jag ställer av skopan och tar. Och skär. Baksidan. Men har ni sett ena sidan så ni behöver inte se när jag står och idiotskär på andra. Så vi. Vi klipper till när jag har ställt av skopan och skärt den.
skurit ner bägge gavlar. Så nu har jag ritat upp här på baksidan och då skär vi här med då. Lika bra. Ja jävlar. Helvete vad snygg jag är nu när jag skurit lite där. Ja. Vad tror vi om detta? Jag tar och lyfter den. Kör in där får vi se. Undrar hur. Tänkte jag skulle ta förstärkningen här typ och blir det ställa ett vinkeljärn så hela vägen så det är lite förstärkning och även på gavlarna kanske lägga något plast igen på utsidan. Men jag började ändå den och sen slipar jag rent lite så kommer vi tillbaka sen på en titt när du sitter på maskin. Och sen så är jag ganska nöjd. Jag valde att ganska snygga telare sen. Jag valde att spara dem där upp för att hjärnan har satt där hela vägen upp så behåller det lite styrka där kanske. Vi får se. Annars får man ju skära av det och nej. Den är bättre att bara lägga ett vinkeljärn här och runda till det här lite snyggt. Och sen lägger man från den lägger man ett platt igen upp här för att förstärka gaven lite. Och sen är ju målet att byta botten för den är, det ligger typ två bottnar i och det hålar in i alla fall. Så det är ju nästa mål. Men det där var ju inte så dumt. De är ganska fräna med en planerskopa på. Ja. Jag provar att ta lite snö och ta lite ved för att känna hur stark jag är. Då blir det lite förstärkning sen. Men det är förstärkning och lite sånt svets. Det kan vi ta en del två på då. Så får det här bli del ett. Tänker jag. Och det är det som är så roligt med det här. Att den kan ta gammal skit den har och bara förbättra och förnya. Göra om. Behöver man inte alltid köpa nytt. Visst, det är väl roligt att köpa en ny planerskopa. Det är jättehäftigt givetvis. Men de 20 000 kan man ju spara till något annat. Traktor eller något, jag vet aldrig. Ja. Ni vill jag följa med när jag provar lite. Ni får sitta på taket. Fan vad jag hatar vinter ibland. Tennislåset fann ju att frysa. Nytt försök.
Ja, men det gick ju bra. Det är ju en massa frusit i botten, så den fyllde ju ändå lite. Inifrån hytten ser jag ju botten bra. Jag ska fylla lite luft i däcket, sen ska jag köra lite ved. Ha det gött! Hej! Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights.